återigen är det Kadivar. Läcker touch och vilket mål sen! Niva Kadivar! Sverige leder 3-1. Kadivar kommer runt och så spelar han. Genom mål. Han är ju värd. Zubi. Ja, han släpper den oerhört elegant till Nima Kadivar som gör mål för andra matchen i följd. Kadivar skjuter! Och han gör mål också. Nima Kadivar. Sverige leder 2-1. Bollen sen. Riktigt läckert av Kadivar och här kommer det. Mål är Pascal Olsson. Jag tycker jag ska ta den där, men det är fint avslut. Enkel tåpaj. Ja, luckan är inte jättestor. Bra uppkast till Nima som sätter ner den till Omeirat. Av Nima in till Omeirat som blir fri och lägger mellan benen på Pajaranchi. Ja, den här nedtagningen eller passningen, den gillar jag. Ja, den är fantastisk. Kadivar. Majrat. Ja, fint samspel mellan de två. Kadivar kommer loss. Kadivar och slutar i mål! Ja, fantastiskt. Fint spelat. Ja, jättefint. Fint väggspel. Fin chip av Majrat in. Kadivar lyckas med sig den och tryck upp den i nätaget. Jättefint mål av Göteborg. Går den igen, Kadivar. Ett avslut som letar sig in bakom pojken! Nej, det är ett liknande läge mål. Det är mål. Nima Kadivar slår den genom baka. Ingen mottagare, sen vi kan väl åt andra hållet. Lite fart i alla fall. Kadivar 3-2. Nu får vi med på strängen. Så sitter rättan! Och till Kadivar som trycker in 3-1. Så är det en längre boll i fin mot Engberg som gör en fantastisk nedtagning. Andra bollen vänder upp så ligger Rickard Larsson ner. Kadivar sätter sitt tredje mål. Simmar läge och det ger utdelning direkt. Fint där, kan det komma in och avsluta också. Pintar in, Kadivar skjuter! Och den letar sig in mellan Olsson, Kadivar, vad kan han göra nu? Vad kan han göra nu? Vad kan han göra nu? Vad gör han nu? Åh, det är 1-0 till Göteborg! Ja, där borta står ju... Nej! Stackars Ostojic, oturligt styr han in bollen. Och Meirat! Och där sitter 2-2! Det är Jonsson som chippar upp den. Men Kadivar är först med nicken. Andra bollen verkar vara Meirat. Vi får se om Bejan kan komma på överlapp. Det gör han där också. Inte bara han. Kadivar sitter tillbaka. Pascal Olsson passar! Och det är den i förvåning. Men sitter den! Nima Kadivar! Det är division 1. Kindell upp. Rakt till Engberg som verkar ladda på. Passa ut Kadivar. Passar till Pascal Olsson! Och det är inte första gången. Vera. Ja, rakt till min Engberg. Man kommer mot den här farligt. Vidare Kadivar och Granlund slänger sig. Skottet går i mål! Och matchen. Pascal Olsson. Nima Kadivar. Och mycket yta. Ingen som går på honom. Med fin långt till Pascal Olsson!
Frölunda så pratade lite med Tobias Haglund. Han trodde att Karlska Coronado kunde göra mål. Och där sitter ettan! Och det är Niva Karva som trycker in den. Engberg. Olsson igen. Karivar. Och Meirat Karivar! Sätter reduceringen 2-1! Meirat får andra läget. Skarv tillbaka till Gräs Engberg. Kan han få ett skott? Bara han inte tillbaka nu till... Där sätter Karivar 2-2! Och det är ett fint sånt. Olsson och Meirat tittar inte Bejan. Och Meirat tillbaka. Passar över Karivar! Sätter kvitteringen! Där och där sitter Karivar! 3-3!